Vi var under sin ödd på när kockor hur då? För skrejan häck. Vi får roliga väl som vi ser på det och för Janne. Det gör vi. Vad bättre. Har vi ordna gå. Ser en sådan gå. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your day